Hej, nu tänkte jag läsa fortsättningen i Gusten Grodslukare och se vad som händer när det råkar vara så att Gusten har hamnat i kanonen tillsammans med den lilla hunden. Och sen har de lagt på ett skynke över kanonen och rullat in den på föreställningen. Föreställningen har hållit på ett tag och sen får vi se vad som händer när det börjar närma sig sista numret. Då kanonkungen ska visa hur man skjuter ut. Eller hur han skjuter ut sig genom kanonen. Direktör Bardino torkade sig i pannan med en trött gest och vände sig mot oss. Mitt ärade publikum, sa han. Jag är ledsen. Men någon usling försöker sabotera Circus Benitos galaföreställning. Tyvärr har vi nu bara ett nummer kvar att visa innan ni går hem. Det gör detsamma, ropar publiken. Vi roar oss kungligt. Sista numret, ropar direktör Bardino och svängde yvigt med flugsmällan. Sista numret är kanonkungen Don Kraus. Draperiet drogs åt sidan och den lille kanonkungen kom släpande med sin stora kanon. Han ställde den alldeles framför draperiet och drog långsamt av skynket som låg på den. Den stora kanonen sken som en silver i ljuset från de många lamporna. Och nu, sa direktör Bardino, nu ska vår förnämliga, berömda kanonkungen låta sig skjutas ut ur denna kanon. Publiken applåderade. Den lilla kanonkungen klättrade upp på kanonen och försökte komma ner i den. Vad tusan är detta, utbrast han. Jag kan inte komma ner i min kanon. Han hoppade av kanonen och rev sig villrådigt i håret. Det var då egendomligt, mumlade han. Det brukar aldrig vara något fel på min kanon. Det har nog kommit något skräp i kanonen, ropade smeden. Försök att skjuta ut den först. Den lilla kanonkungen såg glad ut igen. Ja, du har säkert rätt, sa han och log mot smeden. Det är bara för att alla människor springer och pillar på kanonen hela tiden. Han gick över på andra sidan om den skinande blanka kanonen. Mina damer och herrar, ropade han. Håll för öronen! Och så drog han i ett snöre. Vum, sa kanonen. Aldrig hade jag hört en sån skräll. Tältet skakade och fladdrade. Direktör Bardinos hatt blåste långt bort. Och minst 20 åskådare välte med sina stolar. Ut genom kanonens mynning for Gusten Grodslukare, den lilla vita hunden och det långa brokiga bandet. Gusten for ända upp i taket i det stora tältet och där hängde han ett ögonblick och flaxade med armarna som en sjuk kråka. Och så föll han ner igen, rakt ner i smedens knä. Ropar smeden. Nej, nu får det vara nog, din långe räkel. Han sprang upp och högg tag i armarna på Gusten. Ja, ropar smeden. Nu får det sannligen vara nog med rackartyg. Jag har aldrig sett maken till fräckhet. Ja, men kväste Gusten. Han den där lille. Just då så drogs draperiet åt sidan. Och Mr. Strong, världens starkaste karl, steg in. Det är han som har tagit vårt längsta band, ropade slarvsyltan och pekade mot Gusten. Ja, snyftade tanten i den långa klänningen. Och han har stoppat min stackars sockergris i den hemska kanonen. Hon kallade hunden, sin hund, för sockergris. Hon tryckte den lilla vita hunden in till sig. Asså, har han det, mullrade Mr. Strong och började spänna sina muskler. Det är alltså den här typen som har förstört Circus Benitos föreställning. Han högg tag i Gustens ben och började dra i dem. Stopp där, ropar smeden. Kan du hålla fingrarna borta från den där långa fula drasuten? Aldrig i livet, brummade Mr. Strong. Låt mig ta hand om det här. Och så började båda två dra i Gusten. Smeden drog i hans armar och Mr. Strong drog i benen. Gusten Grodslukare blev bara längre och längre. Han liknade ett gummiband som han tänjer i båda ändar. Nej, stopp, sluta, ropar den lille kanonkungen. Sluta med det där. Ja, men det är den fräckaste och busigaste busen i hela stan, sa smeden. Ja, mullrade Mr. Strong. Han går omkring och saboterar galaföreställningar för hedligt folk. Hör nu, sa den lille kanonkungen argt. Ni tänker er inte för dugg, ni stora fläskberg. Va, gör vi inte? Sa smeden och Mr. Strong i munnen på varandra. Tänker vi oss inte för? Nej, sa den lille kanonkungen.
Ser ni då inte att den där långa grabben kan bli världens bästa kanonkung? Smeden och Mr. Strong släppte Gusten. Vad är det du säger, skrek de. Kan den där långa fula drasuten bli kanonkung? Just det, sa kanonkungen. Han for ju minst 10 meter upp i luften. Förresten är jag alldeles för gammal för att vara kanonkung. Jag behöver en efterträdare. Smeden och Mr. Strong såg på varandra. Och så log de plötsligt båda två. En storartad idé, sa de och tryckte varandras händer. En storartad idé. Folk började klappa och ropa. Låt oss få se den långa igen, ropade de. Låt oss få se honom skjutas ut ur kanonen en gång till. Gärna, sa smeden och blinkade till Mr. Strong. Ja, och så blev Gusten Grodslukare ännu en gång nerstoppad i kanonen och skjuten högt upp i taket på tältet. Och medan trollkonstnären trollade in det färgade bandet i sin arm och den lilla vita hunden förnöjt åkte runt på sin cykel. Publiken applåderade och jublade och lovade direktör Bardino att om hans cirkus kom till stan någon mer gång så skulle de allesammans komma och se hans fina galaföreställning. Och medan folket gick ut ur tältet så torkade direktör Bardino leende en stor blank tår ifrån sin smutsiga och svettiga kind. Tidigt nästa morgon gick Jakob och jag ner till ängen för att se Cirkus Benito ge sig iväg. Det stora urblekta tältet var rivet. Hästar och bilar hade spänts för vagnarna. Och sågspån från manegen hade sopats ihop i en höger i våta gräset. Vi gömde oss i några buskar och låg där och såg alla de gröna vagnarna rulla iväg. På kuskbocken till den sista vagnen satt Gusten Grodslukare. Han satt med en cigarett i munnen och såg väldigt överlägsen och belåten ut. Vi tittade efter honom tills hans vagn försvann mellan träden. Oj, sa Jakob. Oj, vad han kan vara lycklig. Ja, sa jag. Det är knasigt att vara liten som vi. Och därmed var berättelsen om Gusten Grodslukare slut. Och jag önskar er alla en god jul och ett gott nytt år. Så ses vi efter